Det är så här att vi är ju i Sveriges riksdag och det är ju vår vänförening mellan Sverige och Israel här, riksdagen, som har det här. Vi är så tacksamma för att vår styrelse som har kunnat tillsammans med förbundet här i Sverige och Israel kunna använda den här dagen, kvällen. Några vet jag ska snart gå för riksdagen som är ledamöter, men jag vet att Oliver är här någonstans. Han vill säga någonting från Moderaterna, så varsågod. Tack så mycket och tack så mycket för att ni har arrangerat detta firande. En stor ära att få vara här. Nu var det flera år sedan som jag var i Israel under Pesach och besökte Yad Vashem. Men jag kommer aldrig att glömma den smärtsamma, snirkliga stigen genom museet och att till slut komma fram till porten ut över det förlovade landet. En ära att få vara här och ett firande som är viktigt. Inte bara för att vi firar Israel utan precis som flera har sagt här innan för firandet av den israeliska demokratin. För möjligheten att detta land finns, den kamp som det kommer ur. Och också vad det är nu och ska få fortsätta vara. En sprudlande ekonomi, medicinska genombrott som kommer hela världen till del. En demokrati som är livskraftig, möjligheten för människor att få vara sig själva, regionens enda Pride-parad. Det finns så mycket att vara stolt över när det gäller Israel och jag är tacksam att få vara en vän av det och vill liksom talarna tidigare uttrycka de hjärtligaste gratulationerna. Då vill jag välkomna upp Sverigedemokraternas representant för sitt korta anförande här. Varsågod. Tack så mycket, ärade gäster. Så kul att se att så många kom hit ikväll. Jag ska prata mig ganska kort. Jag har mitt intresse för Israel och situationen i den regionen föddes 2014 på en resa till Israel. Jag träffade en mycket intressant herre som hette Alan Baker som jobbar på Jerusalem Institute for Public Affairs eller någonting sånt heter. Han har varit ambassadör för Israel i Kanada under en tid och jobbar även under med Oslo-processen. Och han sa några ord till mig från den processen som befäste min syn på Israels utsatta situation. Och det var att vid ett tillfälle hade han hamnat själv med Yasser Arafat en tidig morgon. Och sagt till Yasser Arafat att kan ni ge oss i Israel någonting om vi går ner till mötet? Och det svar han fick, det som sitter kvar från den resan väldigt, väldigt starkt. Det var nej, sa han, om jag ger dig ett sandkorn är jag död när jag kommer hem. Och det tycker jag sammanfattar den svåra process som har pågått i Israel och det är skönt nu att se att utvecklingen går åt rätt håll. Vi hörde nu så här om att man byter el mot avsaltat vatten och det finns en ljuspunkt i den här svåra situationen som Israel har befunnit sig under väldigt lång tid. Så jag är väldigt glad att idag förstår jag på min egen födelsedag dessutom och gratulera Israel till 75 år som självständig demokratisk stat. Väldigt starkt jobbat och hoppas att det fortsätter under en oändlig framtid med den här sköna utvecklingen. Tack så mycket. Kristdemokraterna. Hans. Tack så mycket. En stor ära är det att ikväll få vara den som för riksdagsgruppen Kristdemokraterna får titulera er och prata lite kort till er. För vi har ett pressat tidsschema. De flesta vet att jag har gjort ett inhopp i riksdagen. Jag är ju präst till vardags. Och jag brukar säga det att mina teologistudier väckte intresset för Israel av olika skäl. Hebreiskan klarar jag med näpp och nöde, ska jag erkänna. Men att intressera sig för den judiska traditionen, historien, förstå Jesus samtid var ju naturligtvis helt centralt för mig som präst för att kunna tolka vad Jesus försökte säga till oss på ett korrekt sätt. Och det där har gjort avtryck i mig och det hemsöker mig faktiskt att jag fortfarande inte har varit till landet Israel, staten Israel. Och nej, men det ska Oskarssons bröderna se till att det blir ändring på, jag vet det. Vi ska åka dit alldeles snart. Det finns många skäl till att fira staten Israel. Det finns en sak som slog mig när jag läste lite grann igår kväll så att jag surfade och då konstaterade att Israel placerar sig på fjärde plats när man listar upp världens lyckligaste folk. På fjärde plats i Israel.
tycker jag var väldigt fascinerande utifrån den situation som det israeliska folket ändå lever under. Man är på sjunde plats när det gäller Bloomberg's Innovation List. Alltså där de mest innovativa lösningarna finns, då är Israel sjunde plats i världen. Ikväll tänkte jag bara säga en sak till er. Under Alf Svenssons tid när jag var förbundsordförande för KDU så dunkade han in ordentligt i mig detta med den kristna människosynen. Alltså alla människors lika, okränkbara och unika värde. Och det är ju nu inte någonting som några kloka herrar i FN eller greker har kommit på. Utan det här vilar ju på skapelseberättelsen. Jag kollade med min presskollega Hans Weichbrot så jag har det rätt. Och han sa, jo det stämmer. Det är alltså Genesis, första Mosebok 1:26. Där säger Gud så här, låt oss göra människorna till vår avbild, lika oss. Där kommer den här kristna människosynen. Det är där den kommer ifrån och där det har formerat västerlandet. Och som nyvigd präst så fick jag ansvar för konfirmanderna i församlingen. Och då tänkte jag att det här ska jag förmedla vidare, för det här är ju absolut centralt. Och då tänkte jag, men hur gör man det bäst? Och sen det året har vår församling alltid tagit konfirmanderna ner till Auschwitz-Birkenau på besök. Därför att det är en sak att säga de här orden. Men när man på plats får känna ondskan, när man på plats ser konsekvenserna av när det här lämpas över bord, när det inte gäller längre, då får det så enorma konsekvenser. Och jag tänker ikväll, vi ska fira staten Israel, 75 år, absolut. Men det jag hoppas att vi kan fira, det är ett fortsatt starkt engagemang i riksdagen, här i Sverige mot den antisemitism som visar upp sitt vidriga tryne om och om igen. Vi måste vara modiga och säga ifrån när vi ser det ske i vår omgivning. Och vi kristdemokrater tar gärna täten i det arbetet. Tack så mycket. Då har vi Daniel från Centerpartiet. Hjärtligt tack. Daniel Bäckström heter jag, är gruppledare för Centerpartiet. Och varmt tack för tre fantastiskt fina tal. Och det förde mig tillbaka till min söndagsskola. Och min far var både teolog och lärare. Och hur viktigt det är att minnas åren i livet och också ha med det i uppdragen vi befinner oss i de här sammanhangen. Jag tänkte också tillbaka till hösten 2010. Jag var med en god vän, Anders Sjöberg, på en av resorna, en vandringsresa runt om i Jerusalem. Jag minns kibbutzen, korna, maten, Jordanfloden. Jag minns beduinlägret strax utanför i öknen och stjärnhimlen, Masada-klippan. Så många platser som berör, men också människor ut med de lederna som berörde och också inspirerade. Vi har en stor utmaning i vår tid där världsordningen tenderar att gå i en allt mer auktoritär riktning. Det är oerhört viktigt att värna mänskliga rättigheter, frihet, demokrati och också suveräniteten för varje stat. Och jag är oerhört glad över föreningen som finns här i riksdagen och också vänskapsbanden mellan Sverige och Israel. Jag är oerhört glad över att ha vänner i Israel och jag är oerhört glad över att få med och fira också tydligt markera värdet av 75 års firandet. Jag och Centerpartiet vill också rikta vårt varma grattis och också vårt stöd och vårt engagemang i vår gemensamma färd framåt. Och hjärtligt tack också till ledningen för vår gemensamma förening här i riksdagens arbete. Det är oerhört viktiga frågor framåt att arbeta med och vi måste tillsammans ta oss an det på bästa sätt. Stort grattis och lycka till i arbetet. Nu så tänkte vi lyssna på en annan gäst som vi har ibland oss här, nämligen Alf Svensson. Ge honom en stor varm applåd.
tycker det är så magnifikt att se de här bilderna, eller den här bilden. Det är hela den västerländska kulturen representerad. Staten Israel, som gav oss så mycket genom judendomen, och sedan svenska flaggan med korset, som också har betytt och kan betyda mycket för oss fortsättningsvis. Tack Göran Persson för ett utomordentligt bra tal. En socialdemokrat som jag inte kommer ihåg namnet på, men han var intervjuad i Dagens Nyheter en halvsida för en tid sedan. Och någonstans i pappershögarna så finns den här intervjun bevarad i den stora Hamsjö- och Stapelstaden Gränna. Men jag kunde inte hitta det. Han sa så här, att vi tog ifrån våra ungdomar de 10 budorden och vi gav dem inget annat istället. Han bekände sig inte som bekännande kristen, men det var ett klokt resonemang han förde. Vi tog bort de 10 budorden. Varje människa, tror jag, behöver ha en del du skall och du skall icke. En värderingsgrund att bygga sitt liv på. Är det sant, som vi kunde läsa häromdagen, att 35% av unga män i Sverige tycker att livet är meningslöst, så är det ytterligare ett bevis på att vi absolut måste tala mer om de värderingar som är representerade bakom bland annat de här 2 flaggorna. Jag vill verkligen också instämma i gratulationer till staten Israel. Jag kommer väl ihåg 1948. Det är väl bara jag som gör det. Och jag kommer särskilt ihåg min pappa Robert Svensson. Vi varje sommar vistades ner i Trelleborg. Och det har jag gjort varje sommar i hela livet, så det är många somrar. Och då brukade vi, och jag fick följa med pappa in till en klädeshandlare. Och när det här köpet var gjort, det var i regel ett par byxor, så förde de sina resonemang utifrån Gamla testamentet och kanske också för nya. Sen avslutade klädeshandlaren med att säga nästa år i Jerusalem. Och jag har nämnt det här tidigare, och då har det kommit fram judiska vänner och sagt, jag vet vem han var, på Algatan i Trelleborg. Och så 1948 hände det, det bildade staten Israel. Vilken fantastisk upplevelse för alla som sagt under åratal nästa år i Jerusalem. Gratulerar staten Israel verkligen, och önskar precis som Göran Persson sa, att krafterna ska finnas där att bevara respekten för de värderingar som vi har ärvt med oss i kristenheten från judendomen. Vi kommer att behöva dem, och vi behöver dem idag lika mycket om inte mer än vad vi någonsin har gjort. Jag är uppvuxen i den miljön, ja, där de här ortsnamnen ifrån Bibeln var väldigt självklara. Jag berättade för någon journalist här förr att det var ju nästan otänkbart och obildat att inte som 7-åring kunna rabbla namnen på Jakobs söner. Ja, jag ser många nickar här. Och jag kan säga att jag visste att Sara log långt innan jag hörde talas om att Mona Lisa log. Sen kan jag säga att jag begrep inte egentligen varför Sara log, men hon log i alla fall. De här, och så minns jag faktiskt en bild från 60-talet när Tage Erlander låg på rygg i sin söndagsskolesjö i Genesaret. Och det var en vacker bild, och Tage Erlander talade väl om Israel, precis som Göran Persson har gjort här. Jag hade skrivit några saker här, men det har jag ju redan glömt, och inte har jag fått upp pappret heller. För jag trodde jag skulle tala senare här i mötet. Vad ska jag nu säga? Jo, det är det här som jag vill betona så starkt. Att vår västerländska kultur har så många rötter, just från vad vi ofta kallar det heliga landet. Och det är inte enbart värderingar
Det är kultur och bildspråk och ord. Och författare, svenska författare, man kan ju knappast hitta någon som inte har inspirerat ifrån bibeltexter. Det må vara Strindberg eller Ferlin eller ja, vem man ändå skulle få för sig att räkna upp. Så har vi varit beroende och är beroende utav de orterna, de bilderna och de liknelserna. Vem känner inte till liknelsen om den man hörde i samariten? Vem känner inte till liknelsen om kvinnan vid Sykarsbrunnen? Denna fantastiska berättelse. Och den tror jag vi skulle behöva återkoppla till av och till för att få känna det engagemang, den generositet och den solidaritet som behövs i vårt land för närvarande för många människor som föds åt sidan i varje fall i restaurang och en hel del uttalanden och artiklar som görs. Vi har levt med intryck, liknelser, släkttavlor och jag vet inte allt ifrån Nya och Gamla testamentet. Jag ska bara trampa ner i. Det var så att min bror Åke som är 87 år och friskare än vad jag är. Och jag är ganska frisk. Vi var många år reseledare till Israel. Så vi har hur många minnen därifrån som helst. 1993, det var det år som jag kommer ihåg lite extra mycket av. Då hade jag bett vår ambassadör som heter Carl Magnus Hultenius, om ni kommer ihåg honom. Jag har bett honom försöka ordna ett sammanträffande med Nathan Sharansky. Han var den första politiska fången som släpptes lös av Gorbachev. Och Nathan Sharansky hade suttit och isolerad i kalla källare utan något förnuft och något ljus och någon mat. Och jag minns att jag tyckte det skulle vara så spännande att möta den mannen som hade överlevt. Och så visste jag dessutom att han var en mycket duktig schackspelare. För det var han. Han slog faktiskt Kasparov någon gång på 60-talet. Eller om det var, nej 60-talet kan inte ha varit, det var 1996. Han sexade mig i alla fall. Och det var inte dåligt för han var ju världsmästare, Garry Kasparov. Men den här käre Nathan Sharansky träffade jag i Jerusalem. Sen han hade befriats då från Sovjetunionens hemska arbetsläger. Och han var född 1948 i Donetsk. Det kan ju vara intressant att nämna om eftersom det ordet eller det namnet på en ort är så omtalat, alltså i Ukraina. Och jag frågar honom, hur kunde du överleva i den här hemska miljön, i de här arbetslägrena som vi hörde så mycket talas om, Gulag. Jo, jag spelade schack med mig själv. Och det är omskrivet. Där känner man sin intellektuella litenhet. Försök att spela schack med er själva och se vem som vinner. Men det gjorde alltså Sharansky ifrån Donetsk. Samma kväll 1993 så åkte vi ner till, ja det var ingen dum idé, till Hultenius. Och då hade jag önskat att ingen mindre än Amos Oz skulle vara där. Och han var där. Och jag vågar nog säga att tillsammans så drog vi igenom Gamla testamentet ganska bra. Men de som satt vid bordet vid sidan om var relativt okunniga, så vi fick tala ostört om de bibliska gestalter som man nästan var uppvuxen med. Det var den kvällen då Yasser Arafat och Rabin och Peres stod framför Vita huset. Så vi såg det på en tv-skärm där i residenset i Tel Aviv. Kom ni ihåg det när Clinton försökte få dem att ta ett handslag där framför? Kom ni väl ihåg? Ja. Då kan ni nicka våra armar. Så. Jag har inte behövt fråga. Och sen kom Simon Peres hit. Jag måste få berätta det också. Och han hade ett budskap. Han sa, hjälp palestinierna med bostäder. Det var fint. Och det tog vi ju som riktigt allvarligt att hjälpa till med bostäder. Och
Jag kom ju från en bygd där det var väldigt mycket husbyggande i Småland, som ni vet. Men jag hade en duktig partisekreterare som hette Alf Samuelsson. Jag satte honom på det här. Och så hade vi kontakt med Yasser Arafat. Men vi fick aldrig fram de bostäder som dök åt Yasser Arafat. Han ville ha pengarna, men han ville inte ha bostäderna. Det var faktiskt sanningen. Inget ont sagt för övrigt, men det var sant. Nu är det så att jag är lite involverad i ett hjälparbete i Jerusalem. Som jag bara vill nämna om. Involverad är jag egentligen inte. Men när Göran Persson och jag och Lars Adaktusson var i Malmö vid ett tillfälle, så debatterade vi och resonerade vi om staten Israel ett antal år sedan. Och det arrangemanget var gjort av en som heter Dan Olofsson som stod för det. Och Dan Olofssons pappa, han var i allra högsta grad med 1948 och engagerade sig. Hade en egen liten skrift och tidning om Israel. Och detta har inte Dan Olofsson som har gått om medel kunnat komma ifrån. Det finns en organisation eller stiftelse, vad man nu ska kalla det, stiftelse, som heter Star for Life. Som sysselsätter sig mycket i Sydafrika. 300 000 skolbarn. Men för Dan Olofsson har målet varit att få göra någonting i staten Israel. Och därför har det startats ett arbete där. Och det har byggts skolor. 873 elever på kort tid går i 4 skolor och 33 klasser. Och det är alltså Star for Life som driver detta. 40 är anställda, de flesta kvinnor från östra Jerusalem. Och det är där skolorna ligger. Det tycker jag är så väl värt att prisa och omnämna. Att inte bara ord och tankar utan också praktisk handling. Och jag hoppas det projektet verkligen ska lyckas. Det handlar inte minst om att få ungdomar att vara motiverade för skolan. Och lärarna får högre löner om de går igenom vad vi kallar motivationslyftet. För att kunna motivera eleverna för att hämta in kunskap. Och dessutom så ordnar vi på fritiden efter skolans slut. Så man inte behöver drälla omkring på gator och gränder. Och det är kanske något som vi skulle ta efter också. I varje fall i vissa delar i vårt land. Motivationslyftet. Hörrni, jag tycker att det är stort att få vara med på 75-årsjubileet. Det är stort. Det känns mäktigt. Jag vet inte vilken stats 75-årsjubileet skulle kännas mer berörande än 75-årsjubileet för Israel. Och det enda man kan vara säker på att det är ju att man inte är med på 100-årsjubileet. Men jag önskar er alla som kommer att vara med då eller 80-årsjubileet, lycka till för att stå emot de krafterna som inte vill acceptera respekten för mänskliga fri- och rättigheter. Och jag vågar säga att både Göran Persson och jag har sagt ett flertal gånger att människovärdet är viktigare än penningvärdet, och det måste gälla i allra högsta grad också när vi talar om staten Israel och omgivningarna till den staten. Tack ska ni ha.